Här har vi några Nintendo 64-handkontroller som är i lite olika skick. Och folk frågar ibland vad innebär det att det är bra skick? Och det kan man ju förstås, det kan man ju förstås fråga sig. Eftersom en person kan ju säga att något är bra skick och sen så kan en annan tycka att det är dåligt skick. Här har vi då. Den här heter just nu för närvarande 01201 i vår webbshop, samma som den. Och här har vi en som är 010301. Det är artikelnummer. Det här kan ändra sig. Priset kan också ändra sig. De som har det här artikelnumret tror jag vi har just nu för 199 kronor. Jag har minimal slapphet. Det är svårt att få dem i 100% skick. Jag tror man får ha lite förståelse för det. Jag tror också att om man väl använt den bara lite grann så kommer den att vara ungefär så här. Kan höra hur den donar till där lite. Ekar till lite. Så de här. Ja, den är i bra skick. Jag tror de här säljer för 179. Tycker den är i bra skick. Samma sak med den här 179 kontroll. Möjligt att det kostar lite mer på grund av att den är i en annan färg än grå. Fungerar helt okej. Okay. Efter det så har vi de här som vi innan har sålt för 149. Jag tror vi kommer sänka dem till 129. Priset kan ändra sig. Jag tror många handkontroller är det här skicket som folk har hemma så att säga. Det är en spelbar handkontroll. Ett annat exempel här. För den som vill spela Mario Kart eller liknande så fungerar det liksom. De brukar vara lite mer slitna åt höger. Sen har vi förstås den här kontrollen som är som jag säger, kallar kastskick. Som vi säljer för 50 lapp. Man kan för övrigt göra rent det här om man vill med. Brukar få dem, kan få dem rätt så fina med lite GIF eller SIF, vad det nu heter. Den är ju ganska så kass. Den här är liksom också ganska så kass. Sen det är ju svårt att ge exakt skick. Det är helt enkelt omöjligt att försöka beskriva allting exakt. Men ungefär så kategoriserar vi våra handkontroller.